Dag 3 på äventyret. Och vi fortsatte ta oss den långa vägen mot CP28. Första stoppet efter Mohammed blev frukost, lagom till lunchtid, ännu en gång i Kwarzazate. Och ett snabbt försök att hitta nya glasögon till Björn. Vi var inne på en optiker inne efter vår fika i morse, så var vi inne på en optiker och så han sa, ja men vi kan fixa nya läsglasögon. Så gick igenom vad jag hade för plus 3,5 till 4. Och då skulle det plötsligt kosta 4 000 lokalpengar. Vi fick säga nej till det och begav oss vidare. Och sen blev det lunch någonstans längs vägen, där Björn konstaterade att Marocko visst inte ligger så långt ifrån Sverige. I alla fall inte när det gäller landskapet. Det är ut som att du sitter i Gränna. Någon heter Bra i huset det där. Ja, det finns inte många ställen i världen där man har utsikt, men bra hus och här i Marocko. Har vi kört i 7,5? Nej, vi har varit på väg. Vi har varit på vägen i 7,5 timmar. Va? Redan? 3,5 kvar. 3,5 timmar kvar. Mm. Ja. Och då kommer vi så att vi innan... Då är vi jättenära en checkpoint. Den första checkpointen vi kan komma åt efter de lämnar på lägg 4. Så där ska de ju bära cyklarna nu i början. Cirka 5 timmar eller så ska de gå med cyklarna. Och gå över berg där. Och sen när man kommer nära en väg igen, det är där vi kan möta upp dem. Lägg 4, The Kashba Mountain Bike. En sträcka på 98 kilometer med 2500 höjdmeter framför sig. Det här blir en hike and bike, där cyklarna inte bara ska trampas, utan bäras. Enligt laget väntar runt 5 timmar av ren vandring redan i början av etappen. Det här blir en utmaning särskilt för Joel och hans hand. Med bara några timmars sömn och över 50 timmars tävlande bakom sig når de en punkt där tröttheten börjar sätta sig på allvar. Det är en ny koncentration man måste hålla, för här kan små misstag få större betydelse. Medan vi är på väg under sen eftermiddag når laget TA3. Där vi planerat möta dem igen är vid checkpoint 28. Men vi vet inte när de dyker upp där. Troligen någon gång under natten eller tidig morgon. Så planen är ju att stanna där. Och enligt Google Maps verkar det vara en populär ort med en del boenden och en chans att sova. Vilket vi verkligen behöver. Men vi är osäkra. Med tanke på att de kanske kommer fram till checkpointen under natten så blir det ändå ingen sömn och mörka bilder. Vi stämmer av med Erik, en mediakille som följer sitt lag. Så de sa att de var på väg till TA4 och då började vi tänka om lite. Det kan man alltid behöva göra i det här. Men samtidigt är det ju liksom att hitta boende. Vad ska de hitta för boende där uppe? Men hade de inte hittat accommodation? Eller de skulle hitta accommodation? Nej, men han skrev: We will find accommodation and then go to CP28, even if only to check where it is, in case they pass through during the night. Okay. Sleeping in the car is not an option, Eric. Då CP28 är så pass nära 1,5 timme. Då kan vi lika väl sova där. Vid checkpoint, ja. Ja. Men då gör vi det nu. Ja, vi gör det nu. Ja, det enda är bara så att vi vill inte missa dem vid TA4 sen. Säg att de skulle komma till men hörni, nu får det vara slutdiskuterat. Jo, så här blev det faktiskt. Vi fortsatte diskutera och fundera, men bestämde oss till slut att satsa på checkpoint 28. Där såg det ut som att det fanns en hel del boende. Så det borde ju inte vara något att tvivla på. Ja, men precis. Ja, men det blir jättebra. Om Erik och gänget testar vägen fram och tillbaka mellan 28 och 10 så kan vi... Då har vi redan någon som har checkat. Ja, just det, precis. Det är bra, skicka ut Erik och testa. Exakt. Ja, vi visste att det skulle bli en lång dag på vägen. Då har vi bestämt det nu. Ja, vi bestämt det nu. Vi kommer inte ändra oss en gång till, eller? Nej, nu kör vi det. Det vi inte visste då var hur annorlunda allt skulle kännas när mörkret föll. play a song
song just to pass the time. As you're driving away, does it cross your mind? You work all day and you wake all night just to watch your life as it passes you by. So you got a girl and a baby now. 2 more reasons to stick it out. Now you're driving home and you're all alone. You're so damn low. A million lights go flashing by, and they carry you on and on and on and on. Oh, carry on now. Det blir bättre där. Så har vi tagit en sämsta väg igen. Jag gillar din logik. Nej, men alltså. Nej, det är så. Revelation ain't a lofty grass. Så bra. It's as old as time. Det är därför de här 4 kilometer ska ta så lång tid. Ja, accumulation. Ja, Så nu är det dumt att ångra sig. Nej, någonting hittar vi här. Det är... Ju närmare vi kom byn som på kartan såg ut som en turistort, desto tydligare blev det att verkligheten såg annorlunda ut. Var vi ens på rätt väg? Vi kanske borde ringt innan. Alltså, jag känner ju mer och mer att jag är tveksam till att det är öppet här. Vi kanske skulle ringt innan. inte röda mattan de har lagt ut. Är det solceller där de har där borta? Så här, nej. Nej, det kan inte vara att man ska åka så här. Men det ser ju ganska mörkt ut där. Det känns ju väldigt konstigt om... Ja, vid det här laget låg det en aning tvekan i kroppen. Både jag och Björn kände det. Någonting stämde inte. Byn som på kartan hade sett ut som en turistort var i verkligheten nästan mörklagd. Och vägen dit smalare än vi någonsin hade föreställt oss. Dålig känsla. Det hade inte varit någon skylt eller ingenting. Jag tror inte det här är rätt. Och det som ligger framför oss ser knappast ut att vara bebodd. Sen såg vi ändå en bil framför ett hus. När vi ställde oss bredvid bilen så såg vi honom. En kille som satt där i sin bil, i mörkret. Som om han väntade på någonting. Eller någon. Jag frågade honom om vi hade kommit rätt, om det här var ett boende. Han pekade in mot bergen, sa 2 kilometer och sen startade han motorn och började köra. Ja, det fanns inget annat att göra. Vi tog ett djupt andetag och vred på nyckeln och följde efter. Men inte... Ja, nu blinkar det. Han säger lite attention. Hi. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Rick, 2 kilometer away. Can I see? Kilometer right. You know the place? Yes. You know the place? Sleeping. Sleep, okay. Oh, I'm sorry, I don't speak no, English. it's okay. Oh, you it's speak okay. very good English. Yes. Okay, we You understand? walk or drive? No, drive. drive? No, drive. Yes. 2 kilometers away, you will get someone I will talk to there. Yeah. Okay. Okay. Okay, I'm sorry. Vi förstod inte riktigt om han menade att han skulle meddela någon att vi är på väg till dem. Eller om han kände dem som hade boendet. Men vi skulle i alla fall 2 kilometer vidare in mot bergen. Så det var det vi gjorde. Ja, det gör vi säkert. Men den vägen över bron såg ju bättre ut än den här vägen, eller? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Det här... Jag kan gå över så kan du köra. Nej, men vad fan, ska vi verkligen ta den här? Det är en bilväg här liksom. Ja, det är det. Det är det ju. Ja, det är bara att köra. Här är i alla fall något liv. Ja. Något som också spelade in var att sträckan nyligen hade ändrats. Det hade regnat så mycket att vissa områden blivit helt fladdiga och tävlingen tvingades lägga om banan. Vi fick tydliga instruktioner från organisationen att undvika alla vägar som kunde vara instabila. Och ja, det satte sig i mig.
Jag ville verkligen inte riskera att fastna mitt uppe i bergen i mörkret utan täckning och utan en aning om när laget skulle dyka upp. Ja, du kan köra mot mig här. Stanna här. Det är kanske de som... Who knows? Oj då. Nej, men kör inte förbi där. Åh. Jag tycker det här känns inte alls bra. Bonsoir! Bonsoir! Fråga dem! Kan du får backa, tror jag, va? Fråga dem! Nej. Det är för fan en modern bil ju! Ja, jag kan fråga. Hello? Do you know some place? Is there a place to sleep? Yeah, I would recommend it's maybe around a kilometer. Okay. It's on the left. Okay. It's Om jag var lite lättad. Hade jag varit lite skraj tidigare? Ja, jag var en smula skraj. Men nu var det verkligen en lättnad. Han hade ju för fan en modern bil. Och folk med moderna bilar, de kan man alltid lita på. Oh, no, that's... Thank you for your help. Thank you so much. Det är konstigt hur saker och ting helt plötsligt kan se helt annorlunda ut. Men jag tror det är bara den här biten, sen ser det ut som att det blir bättre. Ja, men den här grabben verkade ju veta vad han pratade om. Så nu var det ändå väldigt hoppfullt att vi skulle till slut komma fram till någon sängplats här ute i bergen. Ja. Jag ställer sig här, det kan inte vara så farligt att stå någonstans. Nej, kanske man kan ställa sig här, ja. Jag kan säga att jag hade inte fått med mig min morsa hit. Hade du inte tagit med dig din morsa? Jag hade inte fått med mig min morsa hit. Nej. För det här äventyret kanske. Bonsoir. Bonsoir. Ja, jag kan fråga. Här är ju massor med skolor. Hello. Is it possible to have a room to sleep? You know? No? No? Ah, come on. No. Vänta. There? Okej, jag tror. Hallå? Est-ce que c'est... Avez-vous une chambre pour une nuit? Ah, vous venez d'arriver là? Oui, maintenant. Oui. Pardon, 1 minute. Là, c'est... C'est complet och... Ah oui, c'est... Ja. På något? Jag skulle ta på mig de här så här. Ja. Jag tycker det, Björn. Nej, fantastiskt bra jobbat, Janna. prinsessan på ärtan kan vara äcklig. Det är helt och hållet Jannas förtjänst. Jag hade aldrig vågat. Du hade vågat. Nej, jag var skeptisk. När vi hade kommit in så hukade det kanske 3-4 män inne i köket på golvet med några kastruller. Det var dem jag frågade om det fanns ett ledigt rum. Varav de bara skakade på huvudet. Men det visade sig att det var bara antagligen kökspersonal eller gäster. Vi har ingen aning. Men vi fick i alla fall från det köket en jättehärlig middag. Verkligen en resa. Jag vill inte veta liksom alla vad de har för fingrar. De såg väl rensliga ut, de där gubbarna. Vad sa du? De såg väl rena ut, de där gubbarna som jobbar i köket. Nej, fantastiskt. Det var förväntan ändå. Alltså sängarna de är så sköna. Fy fan vad skönt. Men vi hade ju rätt, det var ett ställe. Det var ett ställe där. Ja. Men det är inte. Men han sa ju det. Det här är det stället som är öppet nu. Alla andra är ju stängt här. För jag sa ju det att på Google Maps såg det ut som det är många. Alltså om inte det här är öppet, men det finns så många andra, då behöver inte boka. Ja, just det. Det var ändå någonstans, alltså tänkat. För vad hade vi gjort om det inte hade varit öppet? Så genom bergen i mörkret 1,5 timme till alltså. Jag snodde ju med mig lakan från Marrakesh-hotellet. Jag tänkte du kanske ville ha lakan någonstans. Nej, jag gjorde inte. Jo.
Jo, men så tog han ju filten. Det låg inrullat i filten. Så tar du sånt handduk också, det är snoklig. Ja, men lite hotellgrej kan man inte ha sådär. Men Marrakesh kommer vi tillbaka till. Spelar ni tillbaka dem? Ja, om vi hade fått med oss dem hade jag tänkt Ja, det är dumt att ta med dem på flyget. Brottarfilten. Nu har ni helt skåp med grejerna. Så. Happy? Ja, jag har bara fuskat med något passnummer. För oss var en lång dag över. Men för dem började allt då, på natten. Den värsta regn- och snöfallet på 100 år förändrade banan när vägar spårats bort och gjorts ofarbara. En superfin canyonsträcka byttes ut mot en historisk hike-and-bike-sträcka. Över berg och ner i dalar. Istället för att organisationen skulle flytta cyklarna den här långa omvägen jag och Björn körde, fick de ju bära cyklarna i 7,5 timmar genom natten. Timmarna gick och den ena svåra passagen avlöstes av den andra. Smala raviner och branta klipphällar där de fick langa cyklarna mellan varandra. Upp som ner. De kämpade på utan att veta när det skulle ta slut. Och den tuffaste delen av sträckan, den tog först slut när solen gick upp. Och väl ute på cykelbar mark, inte ens då blev det lättare. Stormvindar, så starka att det knappt gick att cykla framåt. Stenar som flög genom luften och slog mot väggarna som gevärseld. Nej men vad säger du, Björn? Det är väl skönt att du och jag i alla fall sov gott den natten. Och vi fick ju till och med en sovmorgon. För varje gång jag tittade på tracken under natten så var de fortfarande långt ifrån oss. Rock Mountain. Och när vi vaknade fick vi för första gången se var vi hade hamnat egentligen. Beautiful day. Under frukosten träffade vi ett trevligt australienskt par som var på en världsresa och här i marockanska bergen för lite vandring. Sedan redigerade jag i kapp lite och uppdaterade folk där hemma för all den tiden vi hade varit offline. Det här var ju för 3 dagar sedan, eller 2 dagar sedan. Och sen var det dags att bege sig igen. Vi packade bilen, någon annan packade sin åsna. And off we went. A new day, a new adventure. Hej då garaget. Hej då garaget. Au revoir, monsieur. Nej, men när jag kollade sist så var de började den lilla vägen där vi var igår. Så de har nog en liten bit kvar, men Truffle Hunters tror jag precis lämnat någon gång, kanske inom nästa kvarten. Ja, checkpointen tror jag. Laget har nu tagit sig igenom den här natten, över den här krävande terrängen, och de närmar sig. På grund av översvämningarna och de senaste ändringarna i raceboken är kartan inte helt uppdaterad. Rödmarkerade vägar är egentligen förbjudna, men just den här delen är tillåten på grund av ändringarna. Och även TA3, som finns inritad i kartan, är inte längre aktuell. Men oavsett justeringarna, laget är på väg mot checkpoint 28 äntligen, och vi kommer vara där väntandes. Här var det lite creepy igår. Lite creepy. Inte samma sak idag. Nej, verkligen inte. Det är så fint och charmigt. Det är så lugnt och fint. Vi trodde vi skulle bli mörkt där borta där vi Toyota-snubben. Hitta blommorna, fruktträden blommar. Och vi tror att alla var farliga. Och så är de som världens snällaste människor. Hur vänliga som helst. Det här checkpointen är någonstans. Här checkpoint, jag tror det är vid den här masten här. Nu kör vi lite video på dig. Scenen tog vi vid checkpoint. Där vi hittade ett lag. Det är helt galet snyggt här.
Tänk drönare här, Björn. Oj. Tänk drönare, precis. Jag hade kunnat lägga den lite, den är ganska kall. Lägga den lite i solen. Jag vet inte när jag äter den så mycket. Ja, det ska vara 2 framför dem, nummer 19 och nummer 40. Så då får vi en liten heads up. Och så ser vi lite var de kommer ifrån. Swedish meatballs. Soluppvärmt. Jesus, fan. Jävlar. Plötsligt såg vi att de hade tagit en väg de inte fick ta. För den här rödmarkerade vägen, den är förbjuden. Vilket gjorde att vi bestämde oss snabbt att åka dit. Men frågan var de där eller var tracken off? Eller hade de vänt kanske redan och upptäckt att de hade kört fel? Om de nu tar den här vägen borde vi se dem cykla här på. Men vi kan ställa sig nere, eller vi vänder den ner ifall att de nu kommer på den andra. Men då måste ju tracken varit helt off. Även om de hade vänt, då tar det dem en ganska bra stund innan de är vid checkpointen. För att det har ju tagit de andra jättelångt också. Ja, just det. Väl tillbaka på stora vägen så såg vi inget lag. Och ju längre vi körde, ju större blev risken att de hade vänt. Och vi skulle missa dem vid checkpointen där vi hade väntat så länge. Så vi tog beslutet att ändå vända om. Man såg ju inte vägen därifrån. Okej, men då vänder vi. Vilket var tur, för just när vi kom tillbaks till bron, då kom laget. Hej! Hej, du mår bra? Ja. Hej! Handen, Det är bra nu. det är bra? Det var en tuff morgon. Okej. Natt. Då var det 7,5 Tuff timmar. natt. Ja, den där canyon som försvann och så vi flyttade cyklarna själv. Okej. Hike, bike, bära cyklarna. Okej. 3-4 timmar så. Okej. Det är fullt. 7 timmar. Och det var i... Ja, det var en hel sträcka. Nutellan ligger i påsen. Vänta på dig. Oj, den hade jag velat ha nu du. Va? Den hade jag velat ha nu. Ja, vi kommer till målgången. Ja, just det. Jo! Foto! Okej, kommer. Ja, så du måste ta alla hoppa där nere? Ja. Okej. Man ska ju till alla kontroller. Alla. Har ni hittat, har det varit lätt att hitta dem då? Ja, men det har vi inte. Ja. Ja, nu ska de ner och ta en selfie. Det är lite gulligt faktiskt. Ja, ta en selfie. Det låter ju som att liksom, vad fan. Det är inte för familjealbumet direkt, men det är ju för att man ska se att alla 4 såklart är på plats. Ska jag springa med? Missar jag selfien nu? Fan, familjeselfien. Vänta nu, sa jag gärna att... Fuck, jag fick inte vara med på bild ju. Ska jag gå där och gömma mig? Jag vill inte bort. Hon sitter och kissar och hon vill inte ha mig på bild. Fan, inte lätt att vara alla i lags här. Gärna följer efter. De var inte så mångordiga. Pratsugna idag. Var den fullade? Ja. Jag får vara rätt ute och filma. Ja. Jag har filmat några minuter. Ja. Och sen så på vägen upp där var det skitfint. Till 17 och så. Sen jag kom upp till... Sen var det sån jävla storm där uppe på passet. Det bara smattrade snö. Tog fram den så. Nej men vad fan. Så allt stegen och allting. Ja, har du något kul att berätta? Vilka dagar. Mm. Ja, vilka äventyr. Ja. Ja, tänk att dra cykel genom en sån här flod med sten och
klippor och mitt i natten. Mitt i natten? Ja, från 11:30 till gryningen. Oj, oj, oj. Ja, och det var första sträckan det. Så länge genom vatten? Ja, alltså, vi hoppade ju emellan Ja, okej. stenar med cykeln. Åh, fy fan. Vi klättrade uppför med cykeln. Oj, Vi oj, oj. klättrade nerför. Oj, oj, oj. Ja, så att allt man Nu kan kommer- inte ska göra med en cykel ungefär, det gör vi. Okej. Måste jag ha så här 60 meters stopp också med exempel? En spurt. Ja, vi var uppe på snön. Ja. Det var jättefint vägen upp där. Sen så var det ett pass på 3 och 6 va? Nej, snart det gjort. Ja. Oj, okej. 3,8. Så vi alla kände av höjden faktiskt. Det är rätt tungt. Ja, men vi kommer väl ihåg det här, ja. Det är det som Jonas berättar om nu. För att det är faktiskt ett helt dygn, eller mer än ett dygn sedan vi träffade dem sist. Så det har hänt mycket som vi har missat. Och som vi tyvärr inte har på film. Vi kan bara lyssna på deras berättelser. Och fattar ni? De har bara cyklat 100 kilometer, vandrat lite, tagit sig över ett 3600 meters bergspass, tagit en tupplur och bar sen cyklarna genom berg, dal, vatten. Under hela natten. Och sen så löste vi något, eller ni märkt själva, alltså något sinnessjukt mycket. Jaså? Så att man kunde knappt stå ju. Och när man gick med stegarna så bryter man ju loss lite is och då kommer det bara Jaha, okej. piska henne. Så det var liksom... Ni Ja, hade det var verkligen serious. viktigt med stegar alltså. Ja, det var det. Det var ingen påfund. Men sen gick vi där med våra fancy grejer och tyckte att det var tufft och sådär. Då kom det några herdar. Man har 100 får. Nej. Och några åsen har fullpackade. Och bara gick över passet. I tofflorna eller? Ja, Ja, i loafers. 6 fullastade åsnor. Ja. Åh fan. Åsarna trillade och herdarna bara lyfte upp dem igen. Okej. Fåren ville inte gå ner och slängde en sten för att de skulle liksom fatta att de skulle gå. Off alltså. Hundarna sprang runt och var helt galna. Ja. Har ni filmat någon där uppe då? GoPro? GoPron dog. Nej. Så allt frän finns Nej. bara här. Ja, men nu ska vi se om vi kan möta dem då lite längre fram. För nu får de inte ta den här vägen vi får köra. Men vi möter dem. Ja, den här vägen får de inte köra. de får inte köra här. Men vi möter upp dem om en liten stund då. Okej. Om en liten stund, det som vi tror är en halvtimme som då blir typ 2,5 timmar. Ska de upp där då? Kanske den där vägen som man ser framför oss där. Nej, nu ska vi... När vi möter dem får vi köra med dem en liten bit. Jag hoppas inte att det är den vägen vi ser där. Inte ens halvvägs på lägg 4. Och redan 11 timmar som har gått. Varav 7 med cyklarna bärandes. Totalt hade snart gått 3 dygn, 6 timmar sömn och 300 kilometer bakom sig. Och totalt är det nästan lika mycket kvar. Medan laget nu igen fortsatte på en mindre grusväg så åkte vi i förväg till en liten by där de kommer att passera i förhoppning om att kunna hitta lite pengar att ta ut och hitta såklart internet. Vi köper en liten kyckling till lunch. Till jättelaget. Ja, och enligt Google så skulle det ju finnas ett internetcafé här och en bankomat. Bank? Where is bank? Verkligheten visade sig lite svårare som vanligt. Where is bank? Sen såg vi plötsligt ett lag cykla förbi. Det var lite off track, så antingen hade de varit och handlat något eller de var lite vilse. Vad var det? You came down there? Stop. Stop zone. Stopp. Oh, yeah. So, but we are here. We are here. Okay. We are here, right? We here? No? Where are we? There? Aha. Jag började inse att de hade läst kartan fel. För att vi var inte där de pekade på, vi var där jag pekade på. Ja, jag fick i alla fall inte säga det till dem och så låtsades jag bara om ingenting och höll tyst. Så fick de nog komma på sitt mistake lite later on. We'll see you later.
Vi fortsatte leta efter ett internetcafé och det var inte lätt. De hade ju sagt att det skulle finnas här. Det skulle heta Salam och vi frågade ställe efter ställe tills vi hittade ett som sa ja, här är det. Men deras internet funkade inte heller och det visade sig att de bara sa ja av hövlighetsskäl och inte för att vi hade kommit rätt. Så vi fortsatte. Was it good? Hello. I was like, did you find the hotel yesterday? Yes. Oh, it's you. Yeah, Yes. it was me. Yeah. Och plötsligt så stod han där, our knight in shining armor, i dagsljuset. Ja, men det var ju killen som hade hjälpt oss natten innan. Och nu fick han även hjälpa oss att hitta ett internetcafé här. Och vi hade just hunnit beställa en kaffe när laget cyklade förbi. Så där rök internetcaféet igen. Då drar vi. Thank you. Woho! Det var ni! Men du köper dem. Nej, det var inte bra. Oj, det punkar. Nej då, det är Det är bra, spännande. Ja, det är jättespännande med en punkabjörn. 400 meter lyckas vi inte ens följa. Vi hade alltså knappt hunnit ta oss några 100 meter innan de hade fått en punka. Vi fick köra tillbaka och hitta dem. Och det här är ju bara några kilometer efter CP28. Punka igen. Hur många har ni haft? Det fjärde. Du ser så glad ut i alla fall, Jonas. Det är härligt. Ni alla ser ganska nöjda ut. Trots att ni är trötta såklart. Ja, jag fick order att lägga mig och vila. Det var Bicycle repairman. och så få vila. Det är ju att det är sjög kaptenen. Bonjour, oui, ça va. C'est bon? C'est bon? C'est bon? Ja. Hvordan är formen? Det är fint. Det är fint. Nu är det bara business as usual med Ja. sager som det her. Og så langt inde i racet er vi alle trætte. Så. Ja. Men alt er godt. Alt er godt. Ja. Har du sovit något extra? Sov du det Ja, vi har sovet to gange. 2 gånger? Ja. Så det, Begge 2 i TA. ja, fordi vi har prioriteret, hvor vi kunne sove godt. Ja. Altså, hvor vi kunne få god søvn. Ja. Vände ni här borta vid... Var ni här borta lite? Det var... Det var två gula vägar som skulle gå ihop. Ja. Så gick de parallellt ganska länge. Mhm. Så trippade jag från fel ställe. Aha, Och okej. därför körde jag förbi där vi skulle svängt in. Okej. Därför körde jag tillbaka och trippade. Aha, okej. Ja. För vi var helt livrädda. Nej, nu kör de på den här förbjudna vägen. Och där, vad fan gör vi då? Ska vi säga det eller ska vi inte säga det? Liksom för att om ni kör liksom... Nej, men de förbjudna där, de har blivit tillåtna nu. Allihopa? Nej. Nej, inte alla. Nej, okej. Som den här är förbjuden. Vi från Rehab på handkirurgen skickar en svalkande kram till Johan. Fin dataterm idag och jag är lätt avis på att ni får vara ute och njuta av äventyr. Lycka till hela vägen. Ja, det är de jag har sparat i alla fall. Lägg märke till mitt snygga puffskydd, Björns strumpa. Om du vill så ha lite. Lök. Men där kör vi Pringles i. Favoritgodis? Favoritgodis? Inget som fräter sönder tungan. Och svider det. Men lakrits är ju det bästa. Saltlakrits.
Vi har tagit mango. Alltså det är den bästa godisen. Som jag själv har haft med hem från Thailand. Har ni sovit i natt igen eller? Ja, 3 timmar. Hur sov bra, men det andra sov bra. Men man sov ändå. Mer än man tror på. Det var ju bra. Jävligt gott att handla. Nej, Stor butik. Den är still och bra. Bra. den är så liten så att den inte... Ja. Ja, den går här. Det är den här. Måste titta så jävla noga att det inte gick upp kurvan, men det var något. Den går lite hit. Så lämpligt att det var en kiosk här precis innan. 72 timmar har nu passerat sedan starten och här delas våra vägar igen då laget fortsätter in mot bergen. Men vi skulle möta upp dem redan om några timmar om allt går som det ska.